välkomna till Schlagerprofilernas lördagsstudio. Jag sitter här med kvällens gäst, Ken Olausson. Jag tackar. Tack. Tack, så att jag fick komma. Vi tänkte väl prata lite om vad betygen i olika tidningar som vi brukar göra. Ja, precis. Och en sista vad ska jag in om? Lite prat om så här, vad vi tror och vad det känns nu när allting har fått sjunka in och folk har fått lyssna på låtarna och så här. Och nu är ni lyssna på låtarna också. Twitterreaktioner och sånt där. Alltså, vi kastar oss ut med Sean Banan. Vad säger tidningen om den? De säger ju att de sätter betyg mellan 1 och 3. Så svenskan är lite sur och sätter en 1, annars är lite 3 och 2. Och de flesta tror väl att den ska gå till Globen. Mm. Det är väl barnrösten antar jag. Ja, absolut. Men vad som är lite kul är att jag trodde inte alls att tidningarna skulle gå igång på den så mycket och vara så snälla. Jag menar, DN ger den en 3, Expressen ger den en 3. Ja. Det tycker jag är kul. Jag hoppas ju otroligt mycket på den här. Det är lite din låt. Ja, det är lite min låt. Även om jag förstår att det är larvigt. Även om jag gick ju dagis. Men refrängen är så mycket jag så att det är bara synkrondans och så här enerverande refräng. Bra tycker jag. Mm. Ja. Abelundots betyg mellan 2 och 3 också, lite samma som. Ja, och en 1 där för någon sur muck på Smålandsposten. Och det är ingen som tror på den någonstans. Nej, och den är ju fin, men de har ju liksom inte så mycket utstrålning, de här flickorna. börjar låta som han, den där runda saken. Däremot så tänkte jag gått efter festen enligt virkade klänning. Jag är lite sugen på den där fjäderkjolen. Men då blir man väl stenad på gatan här med 600 meter när det är Torslagerhotellet. Detta homofoba hål. Ja. Kommer den gamla gången som deltagare. Vi rullade in här med vårt 2-personers Pride-tåg så stod folk och skrek glåpord efter oss. Demonica, den är de också lite så här, det är ingen som tror på den alls, och det gör inte vi heller. Nej, för den är bara tråkigt. Och det är lite överraskande, för den var ju totalt 3 förra året. Han var totalt 3, ja. Men det är ju... Det är inte låt. det är väl det att det är en ganska tråkig låt. Och jag hänger inte så mycket med det heller. Jag vet inte, det är lite svårt att tippa det, men har han några fans? Det är klart han har, men så många fans. Jag tror inte han har så många fans. Han känns lite... Han ser inte så jävla sympatisk ut på scen. Nej. Typ så. Ja. Jag tror inte det kommer sist, men det kommer någonstans i mitten kanske. Eller också går det att äta asen nu, jag har fått ingenting. Ja. Nej, jag tror inte på det. Nej. Och det är inte tidningen heller, säger vi. Afrodite, det finns ju några som tippar att den skulle kunna vara den här fjärde platsen till Andra chansen. För det är 3 bidrag, det står mellan, där vi rätt ut så många gånger. Men låten är ju dödstråkig på skiva. Mm, det är verkligen... Det är såhär dussin disco som inte finns. Mm. Det finns ju inte sån musik längre. Det är ingen som gör sån disco numera. Eller? Det är ju bara så retro. Och sen men, är det... men vad då inte finns? Nu tycker jag att vi lyfter luren och ringer Kai och frågar. Nej, men okej. Men alltså, mitt största problem med den är att den är så entonig form också. Den startar och så går den hela vägen. Men de lyfter den. Det är skitkul på scen tycker jag. Man blir så här glad. Ja, absolut. Jag är glad. Men det, är, Det känns som en femte plats på något sätt. Ja. Eller en fjärde. Liksom så här. Ja, men någonstans. Dead by April. Min lilla favorit. Mm. Den tror ju folk på här ska gå till AC i alla fall. Och GP tror den går till final. Mm. GP som för övrigt har 3 stycken till AC. Så är du hårdrockare av oss? Jag är jag har anmält mig till en kurs i growl. Så jag ska... Ken är lite mer straight actor. Mm. Jag är lite mer... Ja, du är lite mer dagis. Ronny 5 år har intagit hotellrummet. Och... Precis. Jag är lite mer straight acting, så jag ska tatuera in Melodifestivalloggan i svanken. Usch. Så tramp stamp. Usch. Mm. Ja, det vill jag inte se under någonting. Och skaffa ett sådant stort... Nej, då ska jag inte göra. Klicks. Nej, men jag tror att de... Alltså, den var ju väldigt klart 3 igår. På publikundersökningen. Men hårdrockspubliken sitter ju hemma. De går ju inte och köper biljetter. De går inte ut. De går ju aldrig ut. De har inte tid. De sitter in och dricker folköl. Och lyssnar på growl. Och spelar... Drakar och demoner. Jag tänkte säga det här Assassin's Creed. Heter det? Ja. Det också. Vill du glänsa där vi visar att jag kan också? Nej, men det här är ju en pojkbandslåt. Fast det är någon som skriker lite i den. Mm. Ja, jag vet inte. Jag vågar inte tro. Jag tror ju att den går direkt till Globen. Jag vågar inte tro att den går till Andra chansen. För hårdrock går ju alltid till Globen. Nej, det är bra hårdrock och alltid till Globen. Och nu är det ju bra hårdrock. Jag tycker att den är rätt bra. Men från bra hårdrock till bra mambo.
Nej, det här är inte bra mambo heller. Det här är ju verkligen ett, så här, ett stort frågetecken. Varför valde Marie den här tråkiga mambo-låten? Jag vet inte. Jag tycker ju att den är lite söt, men jag är väldigt svag för mambo. Och för Marie Serneholt, men jag tycker att det är ganska... Ja, men det är jag med, men jag är inte, men inte för mambo. Nej, du är inte med, men jag gillar mambo. Mm. Du är med för pappo. Vad är det? Nej, men det var ett Göteborgsskämt. Ibland är du bara inte med. Ibland vill jag bara ha skilsmässa. Nej, men... ska vi bara lämna Marie? Marie lämnar vi, och det kommer publiken göra också. Tyvärr, det blir utanför... Nästa år vill vi att hon kommer tillbaka med Jenny Silverdänga. Det har jag sagt 1000 gånger nu, men ja. Det vill jag. Nu har hon gjort 2 tråkiga låtar. Nu får hon komma tillbaka med... Mayteens. Ja, men nästan. Nej, för då blir det inte så bra någonstans. inte så bra. Vi blir till Torsten Flink. Det är inte din kille. Nej, det är det inte. Men de tror på honom. Tidningen i alla fall. Det beror på att de är heterosexuella män. Ja. Fast han är ju inte det. Alltså det här är, jag är lite så här nyfiken på det här, för kvällstidningarna verkar gå igång på det, men det här är, Torsten är ju den där de har skrivit om de här den här veckan också. Och därför blir jag lite så här, ser man honom som något så här stort namn och så här, jag tycker bara att han är någon sån här, jaha, någon så här halvskådis som är duktig och regissör och så här, men som har liksom supit bort typ. Jag tänker bara att han bor på en båt, fast det kan man inte göra längre. Jag tänker att han sover under en tidning på en parkbänk, men nej. Med Annika Jönkell. Nej, det är usch, det får jag inte säga. De separerade ju för jättelänge sedan. Mm. Vi lämnar Torsten Flink. Ja, jag tror att det kan bli andra chansen däremot. Det skulle det verkligen kunna bli. Det är så pass eget, och det är inget... Jag tycker inte det är något fel på låten. Abelone Dots var ju annars mitt alternativ där till att gå vidare, men jag tror inte det. Nej. Och sen avslutar vi med Loreen då, som alla tidningar ger 4. De som vi väljer att ge 5. För att visa mina nylackade dagar. Är det så att Loreen är för svår? Nej. Hon är inte för svår. Vadå? Jag tycker det är så här, för svår. Det känns som att man tror att folk ska sitta hemma och bara, nej men oj. Nu var det någon som dansade här, det är för svårt. Mm. Har de inte pastell och gör det synkront eller har en banan i byxorna så är det för svårt. Mm, här är ju, ena stunden så tror vi att en growl-snubbe går vidare till Globen. Mm. Det är klart att det inte är för svårt för att det snöar på Loreen. Nej, jag tror inte det, men jag tänker bara på alla som börjar skriva på Twitter och sånt, alltså, där. Förra året så det känns ju orättvist att bara hoppa på mig så här. Martin, Celine Dion, det är en bra gång. det är mammas bit. Nej, men... Det är inte så konstigt som i fjol, det är mer snyggt än konstigt nu tycker jag. Ja, det är det. Och jag vill ändå trycka på det här kulturkortet, att så här, kulturkoftorna som sitter hemma och de här tanterna som reser till Gambia för att få kultur, de i Kerstin Thorvall-klänningar, de kommer tycka om den här performancekonsten, och någon, sjunger man bra går man alltid bra. Mm, det är klart med. Läxa mena. Ah, nej gud, det kommer få ont i magen. Ska du dra, vad är det nu, Loreen och Sean Banan? Så blir du glad. Ja, jag har ju 1000 scenarier inte för det. Om det blir så här, förra gången, för 2 år sedan skulle jag ställa mig under en istapp om det inte blev som jag ville. Och det hade jag ju kunnat göra, så att jag kunde ju... Det blev varit inte död, men nu var det så. Jag har ju massor med scenarier. Scenarie 1 är att kan ju dra allting. Är det så att Sean Banan och Loreen går till Globen, så går jag till efterfesten som en överlycklig människa. Är det så att Sean Banan och Dead by April går till Globen, då går jag dit som en rik människa. Då kommer jag ha mer bling-bling än Sean Banans mamma på mig när jag glider in på efterfesten. Och jag kommer sån här, för jag vill att Loreen ska gå till Globen. Men risken finns ju att... Loreen och Dead by April. Har du inte sagt. Hur då? Ja, då går jag dit ganska, men hyfsat nöjd. Ja. Då var jag, varför inte liksom? Det var såhär, jaha, kul. Och kul för Loreen. Men går Torsten Flink och Dead by April till Globen, då vet jag inte ens om jag kommer till efterfesten. Då blir vi så fulla här, så kommer inte komma dit. Jag tycker då kan jag bryta loss tvn och kasta ut genom fönstret. Det här är verkligen den värsta stunden på hela... Men också den bästa stunden. Ja, men jag tycker det är så här jobbigt. Jag kan inte se... Jag vill bara att programmet ska vara slut. Mm. Jag kan inte se det här. Om det är så att Sean Banan och Loreen går till Globen, får jag kyssa dig. Det var egentligen allt vi hade. Usch!
Du är en namn. Och stampar i golvet och springer ut. Och, så, och skriker pissernisse. Vi ses ikväll. Vi, det gör vi inte alls. Jo, det gör vi. Jag tänkte säga att de här, ni kommer inte in på efterfesten. Hej då.